Hej hej och välkomna tillbaka till Rimworld. Vi fortsätter med Jostic Summer Camp här. Och vi ska ge dem lite lampor som inte behöver sova i mörkret. Sådär. Och vi vill... Vad vill vi göra nu i det här avsnittet? Den här production-grejen är alltid bra att kolla. Vi vill till exempel ha upp en hand-tailored bench så man kan få lite bättre kläder. Vi ser här att de har inte så varma kläder. Det börjar bli slutet av sommaren. Stonecutters. Var satt vi ut på den? Dumping stockpile någonstans. I don't even know anymore. Det är typ det vi vill göra nu. Men för att göra det så behöver vi mer stil. Just det, vi sa i förra avsnittet att vi ska kolla över det här. Så det jag gillar att göra är att sätta alla de här grejerna på ett. Behöver de göra någonting av det här så gör de det direkt. Flick ska alla göra ett. Det är alltså stänga av och stänga av. Nu börjar jag prata som min fru som är smålänning. Nej, stänga på är det hon säger. Husch, jag har varit nästan rädd för mig själv där. Sätta på och stänga av elektriska prylar. Warden. Tjena missen. Ja, men tyst nu. Du får mat sen. Handle. Med djur har vi Onesan. Negotiate. Onesan. Cook. 4, 3, 4, 1. Hunt. 3, 10, 8. Så Rowan. Du borde ha släppa den här kniven och ta upp pistolen som Carl har. Det är Carl någonstans där. Ta upp den och Carl, du tar upp katten. Du tar upp kniven. Så. Vart var vi? Hunt. Yes. Construct. 5. 5. 2. 13. Grow. Just det. Ah. Nu är det nästan för sent. Nu börjar sätta upp mer... matfält direkt. Bummer. Det glömmer jag ofta faktiskt. Noll. Plant cut. Håla. Clean. Research. Vi behöver någon som researchar fullt ut nu. Okej. Vi behöver lite growing zones. Jag tänker mig att vi kan bygga dem här. Så vi sätter 6x6 där med strawberry. Vi sätter... Går de här ihop nu? 6x6 där med ris och vi sätter ut en 6x6 här med potato, ris, potato, strawberries, ja. Yeah. Och vi kan sätta ut en 6x6 här med heel root.
Och mycket viktigt, vi behöver sätta ut en 6x6. Inte där. En 6x6. Det måste se snyggt ut också. Med cotton. Så. Let's do it. People. Vem hade vi som grower? Car. You do that first. You don't get to sleep now. Get up. Get up and eat and sow. Tror att vi kan bygga. Vi kan planera lite. I like planning mode. Men lilla kissen, kan du ta det lite lugnt? Om vi sätter ut en workbench och workbench, och sen vill vi ha hela vägen runt, så då kan vi ha en vägg där, en vägg här, en vägg så, en vägg så. Så där någonting skulle man kunna ha. Ett sånt hus där. Car. Jag har gått och lagt sig igen. Okej, okay, kan någon annan plantera? Grow. Henrik. Get to it. Hur är det med lilla voven? Ash. He's gonna be just fine. Det är bra om vi kan få upp lite plantor innan vintern kommer. Vintern kommer. Så. Fine. Alrighty. Hunting this, hunting that. Rowan. Nässan bara går loss. Men i värdet. När man försöker sova här. Dallas is fully healed. Woohoo, Dallas. Nu när jag vet att du är min bove, så ska vi lära dig att håla. Härligt. Det går ju som smart det här. Ja. Ska vi bygga det här huset då? Sandstone wall. Där. Vadå unroofed? Jag sätter ju ut roof area här. Why you no build roof area there? Hmm? That's crazy. Då får vi väl slänga in components. Sånt här med då.
så länge. Items. No, weapons, no. Chunk, apparel, no, okej. Okay. Hur går det med minandet här borta då? Tycker de är lite lata. Nu är det bra, nu kommer de här med potatis, cotton, bomull. Härligt, härligt. Fortsätt jobba. Men jag är lite fundersam på... Aha, expand no roof area har jag tagit. Inte konstigt. Jag ska ha expand build roof area. Lol. Så, nu kommer vi se att de kommer gå och sätta tak här över. Kolla, jag har nästan direkt. Går den och äter. Jag trodde han skulle gå och bygga. Så, nu sätter han tak här över. Mycket bra. Yeah! It's coming along. Jag tror vi sätter punkt där för dagen. Tack för att ni har kollat. Vi ses nästa gång. Hejdå!